rosa schackmönster. Preben Sövik, grattis. Tack så mycket. Åh, tänkte du såg ditt namn bakom hästen i anmälningslistorna? Nej, men det är bara kul. Det är en fin häst här, så det är alltid en glädje att få köra sådana hästar. Hur upplevde du loppet då? Nej, men det var rätt så lugnt. Det var lite action första 200, sen var det rätt så lugnt. Vad har ni för tankar om den här franskfödde treåringen? Ja, nu blev inte, debuten blev inte så som jag hade hoppats. Han hade lite halsproblem, men idag visste han nog från en bra sida. Springer 11-6 sista femmer, så förhoppningsvis kan man lägga ribban lite högre nu. Är det mycket franskt igen? Pappan är ju, eller var ju, väldigt snabb framförallt. Ja, lite nog mer fransk i honom än var där i pappan i alla fall. Men han har en del fart i sig, så hoppas han kan få utnyttja det. Grattis till detta. Tack så mycket. Robert Berg vinner kvällens första lopp. Preben Sövik med Etalon Oriental. Här kommer kvällens första segreflering, nummer 4 Etalon Oriental, ägd av Ekeri de Charme, Frankrike, tränad av Åbys Robert Berg, körd av Preben Sövik. Ja, då ska vi kolla lite här. Vi har spelsiffror först från lopp 1, segern till 4 Etalon.